Kära vänner, varmt välkomna till mitt kalas. Det är underbart att se er alla här och jag är jätteglad. Det har varit så kul att planera detta kalaset från var vi ska vara någonstans till vad som ska hända, och vad vi ska äta, dansa. Ja, hela upplägget har varit jätteroligt. Först och främst så vill jag kommentera lokalen, Sveriges äldst bevarade rokokoteater som är från 1750-talet. Visst är det vackert? Och det är en sedan länge återupplivad musikteater med en aktiv repertoar, och jag har alltid älskat teatern i alla dess olika skepnader. Och när jag var ung så började jag gå nästan på alla föreställningar som visades på Göteborgs stadsteater. Min farfars far, Konrad Pinnaeus, han var ju en första klassens teaterälskare. Och han var en av finansiärerna till teaterbygget i Göteborg. Och var också ordförande för teatern under lång tid. Och som tack för detta så fick han en symbolisk aktie som innebär att min familj än idag får fribiljetter till varje premiär. Så det är en riktigt golden share, eftersom den har bidragit till att förgylla mitt liv och förstärkt min kärlek till scenkonsten. Och jag blev då så jätteglad när jag kom hit till konferensen för ett år sedan och insåg att man också kunde ha fest. Så teater, kulturhistoria och fest på en och samma gång. Det kändes mitt i prick för mig. Sen så har mina funderingar kring det här kalaset började för många år sedan, och jag hade en idé om att ha min favorit Dan Ross på scenen när jag fyllde 50. Men det var liksom inte riktigt hållbart. Så jag gick en annan väg. Showens väg. Dansens. Det lite fartfyllda. Glittriga. Ja, allt det här ligger mig också så himla varmt om hjärtat. Men nog om detta nu. För jag återkommer senare ikväll med några personliga ord som jag skulle vilja berätta om mitt liv. Men tills dess så sätter jag på mig min morfars gamla chapeauklack. För nu är det dags att fira mina 50 år, och det känns toppen. Det har gått snabbt, det har varit roliga år, spännande, utmanande och väldigt kärleksfulla år. Och jag vill utbringa en välkomstskål till alla mina vänner som är här ikväll. Det är underbart att se er här. Skål och varmt välkomna! Kolla in glasen. Tack. Skål! Kära vänner, oj, vill du säga någonting, Tom? Ja, det kommer att hända en hel del i det här rummet ikväll, och bland annat några framträdanden och några tal. Och först ut så är vår son Mark som kommer att spela för oss, ackompanjerad av min kusin Jakob Hellner. Och senare ikväll så får vi höra min far Arne, Andrew och min barndomsvän Lars Strandgård tala. Och Tom säger att han gärna vill säga några ord också.
Ja. Och det blir många fler överraskningar, men vi börjar med att hälsa Mark och Jakob upp på scenen med en varm applåd. Hej allihopa. Jag ska spela Andy Freud som handlar om olika månader. Och sen ska jag spela Dansör och den handlar om när man ska dansa. Och grattis på födelsedagen, Isak. Då börjar vi med den där, va? Hallå. Nu kommer vi till nästa punkt här som där jag själv och Tom ska hålla ett tal till Isak. Och Tom säger att jag ska börja, sen kommer Tom. Och det här blir ett från år ett och framåt. Och så här minns jag Isak från hans barndom. Så ni vet, det började alltså. Han sov som en stock hela natten, alltid. Hans skolgång var exemplarisk och tonåren förflöt smärtfritt, åtminstone för han lite om mig. Vi hade alltid trevligt och ingen av oss höjde rösten någonsin. Isak var ett fantastiskt barn. Ja, det är så jag minns det. Måhända sviker mig minnet något. Jag är ju lite till åren vid det här laget. Så att det kanske inte är helt med sanningen överensstämmande. Men jag skulle vilja lägga till några saker som jag har bättre koll på. Först och främst, Anita och jag är mycket glada i dig. Förvånad. Detta trots att du ibland tycker att vi fattar trögt. Hör illa och ibland tvekar släng allt vi har för handen för att hjälpa dig och din familj. Och det genast. Finns det någon som väger upp dessa negativa synpunkter du har gentemot dina föräldrar? Massor. Du är en varm person som en stor källa till glädje för Anita och mig. Du ger er energi både till oss och andra kring dig. Du är snabb, positiv, vilket passar mig väldigt bra. Inget dras i långbänk.
Jag är även stor beundrare av din idérikedom. Har jag något problem, och det händer, vänder jag med stort förtroende till dig, Isak. Du vänder upp och ner på saken och strax en god lösning på mitt dilemma. Och jag tänker, varför kom inte jag på det? Som förälder hoppas man alltid att man lyckas ge sina barn en grundläggande och goda värderingar. I detta avseende tycker vi att vi har lyckats. Och du har ett vidöppet sinne, men det finns alltid vid varje tidpunkt en klar skiljelinje mellan vad du tycker är rätt och fel, acceptabelt eller inte. Du har en tydlig integritet, hit men inte längre. Du är oändligt generös, empatisk och härlig. Så till din omsorg om Mark och Tom. På min fråga till Tom och Mark om pappa var fantastisk fick jag faktiskt ett jakande svar. Och jag förstår dem. Du vill så otroligt väl. Du ordnar och fixar med allt kring deras nuvarande liv och framtida. Stort som smått. De gillar inte alla aktiviteter du tar dem på. Men efter några tuffa omgångar så börjar de tycka om vad de håller på med. Skam den som ger sig. Nu seglar det. Det svischar ner för skidbackarna, rider och spelar en instrument både skickligt och med glädje, som ni hörde just nu. Tom och Mark är verkligen fina killar. Och vad som gäller modernity är det förvisso en kär baby för dig. Denna enkla sten som blivit en diamant är verkligen att beundra. David Dag Andrew och du har gjort ett fantastiskt arbete och fortfarande gör. Ständig utveckling hela tiden. Andrew med sitt supergoda öga och sin stora säljetalang. Och du, Isak, som är den borne organisatören och visionären bakom de stora framtidsidéerna, har lett till att ni håller världsklass. Åtminstone om man får tro det initierade, som jag till exempel. Du kan förstå att Anita och jag är stolta och glada. Och vi vill därför höja en stor skål till dig. Och vi tänkte också att vi skulle sjunga någonting till Isak. Och jag tänkte någonting, jag må han leva till exempel. Så, jag må han leva, jag må han leva, jag må. Hurra, hurra, hurra! Hej! Välkommen till Isaks 50-årskalas. Och Isak har hjälpt mig så mycket så att jag blir väldigt glad för det. Jag vill inte säga mer. Hallå! Inför denna stora dag har jag läst massor om hur man skriver ett tal. Men tyvärr, det enda som jag kommer ihåg är att man ska börja från början. Och början var för ungefär 25 år sedan. Det var en lördagskväll i Edinburgh och min bästa vän som hade precis blivit singel vill verkligen gå ut den kvällen. Men jag var inte den minsta råd. Men då tog han fram en fantastisk tröja som han hade precis köpt. Och
sa att om du följer med ut ikväll, då får du gärna låna den. Och jag som är otroligt svårflirtad sa ja direkt. Men det var någonting som jag inte riktigt hade tänkt på. Att han var minst två storlekar större än jag. Men jag tog på mig den, kavlade upp ärmarna till någon sorts korver. Och tröjan gick ner till knäna. Jag såg inte klok ut. Och vi hade precis kommit in innanför dörren på klubben. Och min vän spanade in Isak. Och jag tänkte att ja, men då försvinner jag. Så jag lämnade dem i fred och gick runt helt uttråkat på en krog. Och 45 minuter senare kom jag tillbaka och de stod på precis samma plats. Så jag frågade min vän, hur går det? Och han sa att jag jobbar på det. Så jag knuffade till honom och sa att inte snabbt nog. Och gick upp till Isak och skulle fråga, vill du dansa med min vän? Men jag fick bara ut, vill du dansa? Och Isak sa, ja! Så vi hamnade på dansgolvet och har dansat tillsammans sedan dess. Min älskade Isak, du har en mängd kvaliteter. Mina vänner i Skottland tyckte du var lite väl intensiv. Men jag tycker att det är nästan din största styrka. Du är orädd, oblyg och du ger dig aldrig. Lite som en ångvält. Jag kommer att tänka på en gång över en middag i Skottland när jag råkade säga att kanske någon gång i framtiden skulle jag kunna tänka mig bo i Sverige. Och då var det helt kört. Flyttlasset var bokat och vi flyttade till Göteborg. Och jag kan vara en ganska tungsint person. Men jag kan säga att med dig har jag inte tid att grubbla. Det är bara uppåt och framåt som gäller. Vi lever ihop och jobbar ihop. Och jag är oerhört tacksam för ditt arbete. Du är blicksnabb och får otroligt mycket gjort. Du går upp tidigt varje morgon för att du älskar livet. Och ditt jobb. Ibland blir jag avundsjuk på dig och din positiva inställning. Isak, jag vet inte om du har förlängt eller förkortat mitt liv med din drivkraft. Men du har definitivt berikat det. Genom dig har jag som bonus fått världens bästa svärfamilj. Anita, Arne, Jenny, Kalle, Eila och Liv, I love you. Ni har gjort min resa i Sverige så fantastiskt roligt. Oj, snart slut. Men tillbaka till huvudpersonen. Älskling, du har gett mig så otroligt mycket. Livet med dig är faktiskt aldrig tråkigt. Du har mycket på gång du. Tiden fylls med olika projekt, jobb, resande. Vi har gjort många fantastiska resor tillsammans. Men den viktigaste var när du övertalade mig att jag inte var för gammal för att bli förälder. Nu undrar jag. Och vi reste till Indien och kom hem med våra underbara söner Tom och Mark. Den största, nu kommer jag ångra mig här. Den största och bästa gåvan någon någonsin har gett mig. Du är en fantastisk pappa och jag vet att Tom och Mark håller med. Isak, tack för 25 år tillsammans. Skål älskling. Nu kommer vi till en av kvällens överraskningar. Som sagt,
teatern är fantastisk, men också cirkusen. Den magi, den spänning och glädje som man kan skapa i ett cirkustält är fantastisk. Full av liv och puls. Och jag kände en sådan fantastisk glädje när jag fick se denna artist förra året. Ladies and gentlemen, please let me introduce the Prince of Egypt, Mohammed Ibrahim Kimo! Oh,
είπε λάτι μου γυρίζεις. Να φύγεις είναι εύκολο νομίζεις. Το στραβό το δρόμο πήρες πάλι. Πουθενά να ξέρεις δεν θα βγάλει. Γι' αυτό στάσου, λίγο στάσου. Γύρινα πίσω και μη κοιτάς μπροστά σου. Στάσου, λίγο στάσου. Θέλω κάτι να σου πω κι ύστερα για σου. Γύρνα πίσω και μη κοίτας μπροστά σου. Στάσου, λίγο στάσου. Θέλω κάτι να σου πω κι ύστερα για σου. Oh,
kära vänner, jag tänkte att jag skulle göra samma show som vi har hört tidigare, fast vänstervarv istället. Jag heter Lars Strannegård och jag är alltså en gammal vän till Isak sedan verkligen många år. Och jag tänkte att jag skulle ge er en liten inblick ifrån en vanlig dag i mitt liv. 05:20, telefonen plingar, det är ett sms från Isak och där står det: snälla ring. Och om det hade varit från någon annan än Isak så hade jag blivit absolut livrädd. Är det någon som är skadad? Någonting mycket angeläget måste ha hänt. Men när man ringer Isak lite senare så sprider sig ett otroligt lugn istället. Och så frågar man vad gäller saken egentligen. Och då säger han att jag tänkte fråga dig vad du tycker om att mässarrangören i New York nu har sagt att vår monter kan bli 30% större med ett bättre läge, men samtidigt så kommer det bli 40% dyrare. Vad säger du om det? Och det är så här att jag talar med Isak en gång om dagen, för det mesta ofta två gånger, ganska ofta också tre. Och ibland under vissa semesterperioder då har vi en paus, då kan det dröja lite längre, det kan gå någon dag däremellan. Men Isak han skickar länkar till debattartiklar, till ledarsidor, ibland någon länk till ett absolut underbart townhouse i London. Och frågar om jag tror att detta hade passat honom och hans familj absolut perfekt eller inte. Och Isak, han är nu alltså 50 år som jag tror alla har förstått. Och jag har alltså känt honom nu i cirka 80% av hans liv. Så vi träffades i småskolan som det hette på den tiden. Och jag har då sedan Samskolan i Göteborg följt honom genom livet. Jag har sett hans medgångar och hans motgångar. Ja, fast motgångar kan man då ifrågasätta. Därför att de är egentligen ytterst få. Och anledningen till att det är så, det är att om man försöker ringa in det och ställa frågor till honom så är det så att Isak faktiskt är happy to the bone. Och han är helt enkelt lycklig rakt igenom hela kroppen. Och det har att göra med, tror jag, vad lyckoforskare säger, vad det som avgör hur man känner sig, nämligen inte alls hur man har det, utan hur man tar det. Och det är verkligen så med Isak att han låter sig verkligen inte nedslås, utan hans devis är precis som Andrew sa: uppåt, framåt, full fart, inga problem, ta en treo, kör på. Kom igen nu allihopa, vi kör på, ingen fara, upp och hoppa, det blir bra, vi försöker på ett annat sätt. Och Isaks absoluta hatuttryck, det är: ja, ja, det löser sig. Nej, säger Isak, det löser sig absolut inte. Ingenting löser sig av sig självt, utan man måste lösa det själv. Aktivt lösa det. Och det är detta som är Isaks riktiga kännetecken. Och ni vet sådana här smällare som vissa av oss hade när man var små. Sådana här så kallade smatterband. Och ett sånt smatterband, det tänder Isak varenda morgon som han gör. Och det är lite grann så som det låter. Han går upp på morgonen, tar sin tändare, sätter fart på sitt smatterband och sen låter det bara pam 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 pam. Och det är så att Isak han väjer aldrig för arbete överhuvudtaget. Den här festen tycker jag är ett ganska bra exempel på detta. Varenda detalj är ett resultat av en enorm energi, av en gigantisk målmedvetenhet, av träning och av planering. Och det har vi redan märkt senast i den här underbara ljusshowen som jag fortfarande inte har riktigt smält. Jag är fortfarande snurrig av detta. Och vi kommer att bli mer varse om detta ju mer kvällen lider. Och jag skulle gissa att ungefär 3,5 miljoner kilokalorier energi har lagts ner på den här festen för att få den att bli som den har blivit. Och Isak är verkligen ingen som vilar på hanen. Han är en genomförare, en verkligen tvättäkta doer. För det som Isak vill ska hända, det händer också. Och han slutar inte förrän det genomförs som han har satt sig själv ut för att göra.
Men det intressanta i detta, Isak, det är att du samtidigt är en drömmare. Och drömmare associerar ju många av oss samtidigt med olika flegmatiska typer som pratar och inte genomför, som okoncentrerat tittar ut genom fönstret och låter tankarna vandra. Men en sån drömmare är verkligen inte du, Isak, utan du fångar in tankarna och du är verkligen en riktig drömfångare. För det är den här kombinationen av att vara en drömmare och en genomförare som stakar ut din vandring genom livet och som snitslar din livsbana. Och Isak är otroligt rationell. Ett exempel är när Isak konstaterar, som han gjorde tidigt i sitt liv förstås, att han är homosexuell och drömmer om att det inte ska sätta några som helst hinder för hur han ska leva sitt liv. Och detta är då under slutet av 80-talet, och då bestämmer sig Isak för att med tydlighet och information, det är tydlighet och information som är vägen till just detta. Du skriver brev till dina föräldrar där du sakligt förklarar dina känslor. Du talar med din familj som föga förvånande har noll invändningar, givet att man vet vilken typ av familj detta är. Och de uppvisar också en totalt oförändrad kärlek, precis som du drömt om. Och Isak talar därefter med sina kompisar, en efter en, förklarar, informerar och möts av den acceptans som du drömt om. Och du drömmer om att Andrew ska bli en salt kille som kränger i segelbåten, som uppskattar långa simturer i 16-gradigt vatten, som glider ner för skidbacken i långa svängar, och därefter så sätter du Andrew i vad man skulle kunna kalla i en normokritisk samskoleskola. Och Isak drömde om att Andrew skulle bli som en kille som gled in i sociala sammanhang i Sverige på exakt samma sätt som vem som helst som hade samma bakgrund som Isak skulle kunna ha gjort. Men då är det ju så att Andrew, han är ju långt ifrån så lättformad som någon människa kan vara. Och man ska komma ihåg att Andrew är ju en skotte och skottar är ju kelter. Och kelter är ju kända för att vara små och knotiga. Och i krigen mot romarna så tuggade ju kelterna flugsvamp. De tog av sig nakna, de målade sig blå och de krigade mot fienden som då var iklädd fulla rustningar. Och de gjorde detta därför att visa att de inte fruktade någonting. Och Andrew är verkligen en riktig kelt. Jag vill verkligen peka på det. Andrew, jag har aldrig sett dig måla dig blå. Men det här rådet avseende Andrew är faktiskt exakt detsamma som gäller den grönmålade hulken. Nämligen, don't make him angry, you wouldn't like him when he's angry. Och Andrew gör nämligen exakt vad Andrew vill. Och han har ett väldigt tungt argument som Isak absolut inte rår på. Och det lyder, nej Isak, aldrig i livet, det gör jag aldrig. Och Isak och Andrew, båda två, drömde om barn. Och beskrivningen av den kreativitet och energi som lades ner på att realisera den här drömmen är verkligen en kärleksroman i sig. Och den tillgivenhet och glädje som väntade och som nu omgärdar Tom och Mark är alldeles enastående. Andrew har förvandlats till en keltisk kycklingmamma som värnar sina små barn, och Isak älskar dem så högt att han planerar och ständigt tänker på deras bästa, precis som Arne sa tidigare. Och så sätter han dem förstås i samskoleskolan med flöjt och allt. Och drömmar realiseras en efter en. Modernity är nu en av världens faktiskt mest högprofilerade verksamheter som sysslar med efterkrigsdesign. Det är verkligen så. Och ni har kunder som Museum of Modern Art, LACMA i Los Angeles, Cooper Hewitt, Nationalmuseum, Brad Pitt, shaker, prinsessor och människor på något sätt som påminner om dem som man ser när man läser Tintin.
Och att gå in i modernet idag är verkligen en kulturupplevelse i sig. Och detta är, allt detta är resultatet av Isaks och Andrews oupphörliga energi. Det är helt enkelt deras drömmar och energi. Och när jag för en tid sedan läste om Marie-Louise Ekmans liv tillsammans med hennes man Gösta Ekman, så blev det såklart att de två tillsammans på något sätt löst livsgåtan. För den kärlek som de två kände till varandra var så stor, och de lät också deras kärlek ta plats i livet. Men det hindrade dem absolut inte från att stimulera varandra enormt i yrkesutövandet och också i relationerna till andra. Och Isaks och Andrews relation påminner verkligen om detta. Andrews pikar till Isak och Isaks uppfordringar till Andrew, de är så otroligt tätt sammanlänkade i deras relation. Ni är verkligen ett. Ni är vakna, ni sover, ni arbetar och är lediga tillsammans. Och Andrew, jag måste säga att du är beundransvärd, för jag kan knappt föreställa mig hur det skulle vara att leva så nära in på Isak. Och samtidigt måste jag säga, Isak, att ditt dagliga kelttämjande, det kräver verkligen en uthållighet, kärlek och en talang. Men det här sammanflätade livet som ni lever, som framlevs just tillsammans i ordets riktiga mening, det är så fint. Och Isak har verkligen mitt i sitt smatterbandsliv verkligen fått sina priorities right. Och Isak, jag tycker du värdesätter din familj och dina vänner så oerhört mycket. Du låter verkligen de här ta plats, både din familj och dina vänner. Du bjuder in till det här rakt igenom fantastiska kalas. Du ringer dina vänner, du intresserar dig verkligen på djupet för dem. Isak frågar hur de har det, alla sina vänner. Han är nyfiken, ja, kanske lite för att han gillar att veta helt enkelt saker och ha lite koll och sådär, va? Men framförallt faktiskt därför att du på djupet är intresserad av andra. Han ringer sina vänner för att flamsa, för att berätta att en tant som just har hytt en näve eller hytt med käppen till en farbror som han såg häromdagen. Eller så frågar han bara hur man mår, hur hans föräldrar har det, hur hans moster har det, hur hans faster har det och hur hans syssling har det. Så Isak låter verkligen sina relationer ta plats i livet på ett sätt som så väldigt få gör. Och som allt för många allt för sent inser att de försakat. Och den värme och omsorg som Isak har fått av sina föräldrar som är här idag, Anita och Arne, som verkligen sprider sig genom generationerna. Det är det som gör att vi alla får vara här idag och fira dig, Isak. Så jag är så otroligt tacksam över att få vara din vän. Du får oss alla att förstå vad livet egentligen handlar om. Och din smattrande gång och din outsinliga energi, dina krav på din omgivning och din förmåga att formulera visioner om hur du vill ha det och genomdriva dem är verkligen ditt signum. Och mitt i allt det där så ligger ditt riktiga fokus, nämligen kärlek, generositet, omsorg och vänskap. Så skål för dig, Isak. Tack. Jag har ju då fått äran att få Isak till bordet. Så jag ska hålla ett tacktal. Fast jag har också lite att säga till dig. Kära Isak. Jag är så stolt över att kunna säga att du är den vännen jag har känt längst. Precis hela livet. När vi var 1,5 år hade vi dragkamp om spaden på uteleken. Och sen dess har vi hängt ihop som nära grannar och skolkompisar. Vi blev snabbt bästisar. Vi blev ibland retade för vår vänskap i småskolan, men det struntade vi. Vi var starka ihop. Vi var och är lika envisa och har ofta samma ättriga energi. Vi har bråkat som syskon men också hållit ihop och försvarat varandra i alla lägen.
Och även om vi inte sett så mycket under perioder i livet så tar vi alltid vid där vi slutade. Vår vänskap känns självklar och trygg, men vi tar den inte för givet. Vi växte upp i husen bredvid varann och ditt hem blev mitt hem. Jag var alltid välkommen hem till dig. När jag hade tröttnat på min familj och inte fick så mycket uppmärksamhet där så sprang jag över till dig. Och där var det dukat till mig och jag hade en självklar plats vid bordet. Vilket var en otrolig trygghet. Jag fick ofta 2 middagar, en hos mig och en hos dig. Och jag minns speciellt Arnes goda senapsdressing. Jag vågar nästan säga att din familj är min familj. Vi har gjort så otroligt mycket ihop. Och jag har alltid känt mig så välkommen och hemma hos er. Ni är så generösa, hela familjen Pineus. Jenny, du var som min lilla syster under barndomen och nu är vi nära vänner. Och så arbetar jag med Anita, vilket är fantastiskt roligt. Isak, du och jag har ju också jobbat ihop. Kommer du ihåg företaget vi startade i unga år? Vi tyckte det var lite fyndigt att slå ihop våra efternamn. Det blev en del tjafs om vilket namn som skulle stå först. Men vi kompromissade så det fick heta Jyppin ena dagen och Pingu nästa dag. Vi hade kontor på min vind med Jenny som enda kund. Och Jenny fick heta Snövit Johansson. Det gick ut på att fylla i blanketter med karbonpapper som vi rotat fram i grannens container. Det var en kortvarig karriär. Så när vi tröttnade på att fylla i de här blanketterna så åkte de tillbaka till containern. Men det här blev kanske grunden till vår företagsamhet som entreprenörer. När era barn föddes så fick du en ny roll som pappa till underbara Tom och Mark. Du har ju alltid varit så cool som pappa. Du kunde stå ett intensivt samtal med mig medan barnen klättrade upp för trappor, gnagde på sladdar eller var på väg ner från barnstolen. Du talade lugnt vidare och jag blev mer och mer nervös när jag såg att du stod kvar. Din kommentar var, de lär sig. Och det gjorde de. Ditt lugn gav utdelning. Andrew, du är mer orolig. Jag har fått hjärtat i halsgropen några gånger. Och du ropade redan utanför dörren när du kom hem. Var är barnen? Då svarade Isak lugnt. Jag vet inte. Då sprang Andrew med skräck i ögonen och fångade in barnen och var något upprörd på Isak. Jag förstår dig, Andrew. Med tanke på hur lugn Isak var med barnens äventyrliga strapatser. Men på något sätt så gick det alltid bra. Och nu är barnen, inte minst Tom, en cirkusakrobat som klättrar upp för både dörrar och väggar. Helt orädd och du, Andrew, ser lugnt på. Ni två kompletterar verkligen varandra, både privat och i jobbet. Jag är så imponerad av framgången med Modernity och vad ni har skapat. Och Isak, din vänfasthet har verkligen visats genom livet. Tack vare dig träffar jag mina gamla vänner från Göteborg. Jag är så tacksam för att du håller ihop alla som du gör med din generositet och allt du ordnar för oss. Du är helt unik på det sättet. Se bara denna fantastiska fest ikväll som vi får uppleva med er två. Andrew, du är en kär vän och dina egenskaper tillsammans med Isak bildar en perfekt union. Då blir det så här bra. Underbar mat, vackra viner och en fantastisk stämning. Och vi ser fram emot fortsättningen. Tack och skål! Middagen börjar lida mot sitt slut. Men mer kommer att hända. Som jag sa inledningsvis så tänkte jag berätta en personlig historia för mina barn och ungdomsår. Jag älskade att dansa. När jag kom hem från skolan så satte jag på stereon på högsta volym och dansade loss. Det var underbart. En fantastisk frihetskänsla, ett sätt att slappna av, komma till rätta med tonårsvåndor, tänka på annat och drömma mig bort.
Ja, jag tyckte det hade varit så roligt att ta upp dansen på riktigt. Att få stå på scen. Att vara med i en riktig show. Jag drömde om de stora musikalerna, men jag vågade inte ta steget. Att gå till en dansskola. Det funkade liksom inte för mig. Kanske för att jag inte var stark nog, men sannolikt för att jag inte på något sätt ville avslöja att jag var gay. För började på dansskola så kändes det som att jag outade mig själv direkt. Jag fortsatte att dansa hemma, ge lite extra på dansgolvet på festerna i tonåren och istället gick jag på musikal efter musikal. Antingen på Broadway eller i London. Jag såg Dreamgirls, Evita, 42nd Street och så vidare och så vidare. Men den musikal som grep tag om mig mest, det var Billy Elliot. Föreställningen om den unge killen som så gärna vill dansa och tar steget och följer sina drömmar. Jag har sett musikalen flera gånger och jag tycker att den är så himla fin. Så ikväll så vill jag att ni träffar Billy Elliot himself. Varmt välkommen David Fridholm! En varm applåd! Hej David. Hej. Vad roligt att du är här ikväll. Jättekul att vara här. Tack. Tack ska du ha. Och du har ju spelat Billy Elliot på Stadsteatern i Stockholm. Och yeah. Hur har det varit? Det har varit helt fantastiskt. En helt otrolig möjlighet. Ja, jag är jättetacksam. Ja, och det har gått jättebra. Ja, det har gått bra. Och du har ju spelat både i Stockholm men också i Malmö. Och då så hade du en annan roll. Vad var det för roll? Då spelade jag rollen Michael. Som då är Billys bästa kompis. Just det. Så du har haft de två viktigaste rollerna. Och hur tycker du att det är att stå på scen inför så här mycket människor? Kväll efter kväll. Ja, det är en helt otroligt häftig känsla. Mm. Det är ju hela stämningen över föreställningen och publiken. Det är ju verkligen speciellt. Ja, jag förstår det. Och när började du dansa? Hur gammal var du? Jag började dansa när jag var 6 år. Jaha. Mm. Och vad fick du att ta steget? Det var min stora syster Emilia som har dansat hela mitt liv. Så hon inspirerade mig till att prova på det. Och du har absolut inte ångrat det, misstänker jag. Nej. Men en sak så måste jag fråga dig. Hur känns det när du dansar? Jag kan inte förklara. Det finns här inom mig. Det är en känsla. Alla ord blir fel. Det är lite som att glömma. Lämna där man är. Men liksom ändå känner man sig hel. Det känns som någon musik som spelas inne här. Och jag lyssnar och jag lyssnar. Försvinner i det där. Och då förändras jag. Och jag är någon annanstans. Någonting spränger fram om mig. Och kanske är det dans. För plötsligt kan jag flyga. Flyga överallt. Jag blir elektrisk då. Som elektriskt ljus. Brinner inom mig. Och jag är fri. Helt. Som att vara förbannad. Lite grann som att vara rädd. Så ledsen eller arg att kroppen spänns. Som när man just har gråtit. Man är svag och man är stark. Så svårt förklara sånt som bara känns. Musiken i mitt öra visar hur jag gör. Men musiken är min egen sång. Som ingen annan hör. Jag tar min hand och för mig till en plats någon annanstans. Någonting spränger fram inom mig. Och kanske är det dans. För plötsligt kan jag flyga. Flyga överallt. Jag blir elektrisk då. Som elektriskt ljus brinner inom mig. Och jag är fri. Helt fri!
Det var en gång en pojke som hette Isak som älskade att dansa. När han rörde sig till musik var han i ett lyckorus. Han underhöll i nyårsshower tillsammans med sina vänner. Ja, att underhålla var hans kall. Senare i livet blev det disco och han dansade så svetten lackade och Isak träffade kärleken och ljuv musik uppstod. Isak älskar både teater och musikal, något som han också delar med sin syster. Idag har han blivit en både stilig och framgångsrik vuxen man som fortfarande älskar att dansa.
Just one night, all we got. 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 I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. Kära, kära vänner. Tack. Kära, kära vänner. Vad kul. Ni verkar ha haft lika roligt som jag har haft.
Tack så jättemycket för de här applåderna. Det värmer. Det har varit en fantastiskt rolig resa jag har gjort med den här showen. Och jag skulle först och främst vilja rikta ett enormt tack till min koreograf Roine Söderlund. Roine Söderlund är tyvärr inte här ikväll. Han skulle varit här, men han har en premiär i Jönköping ikväll, så att han är där. En annan premiär, precis. Och så vill jag rikta ett jättetack till min danstränare Alexander Larsson på scen. Kära vänner, nu så är det dags för er att dansa. Och nu börjar dansen och baren i tältet. Och discjockeyn står där, så att jag kommer strax efter att jag har bytt om. Och jag ber Andrew kan ta täten. Nu tackar vi för det här rummet för ikväll. Och så fortsätter vi.